Tjena Max Nyman och det här är My Life in Minecraft del 29. Och antagligen 30 också, för det här kommer bli ett dubbelavsnitt. För att jag har precis tagit körkort, woho! Det är i alla fall woho för mig, så jag är väldigt glad över det. Och jag hade tänkt att kolla lite här. Jag sa att jag skulle göra en automatisk... Sådana är wheat, va? Och det är sugar canes. Wheat farm. Men det var många som skickade olika versioner av de här. Och jag vet inte vilken jag ska ta som bäst, men jag har inte riktigt kollat igenom alla heller, så. Men det var många som var väldigt bra. En lätt man skulle kunna göra är ju bara bocka av vattnet helt enkelt, så att vattnet bara rinner över. Fast jag tror jorden förstörs då. Jag är inte säker. Men, hej, den förstör. Eller nej, den blev så. Jag har inga sådana på mig, men... Skulle kunna... Ingen plats på mig. Saplings, det lär jag inte behöva. Gunpowder, vilken bomb. Till... Det var någon som tipsade om att man kunde snika medan man gick på sådana här. Så för er som inte vet det, det går. Jag hade ingen aning om det. Men tack den personen som sa till mig. Och nu slösar jag under dem som också är inte mogna med skit. Så. Jag skulle vilja ha en automatisk sån här, eller automatiskt skulle jag vilja ha en hel automat. Ja, den är också planterad tillbaka det, men det går nog inte att göra på något snitsigt sätt. Och jag gillar fortfarande hur den här ser ut, så... Mm. Jag får måste sms nu. Jag vill ju ha en automat här, men jag vet inte riktigt hur jag ska göra den. Det var någon som hade gjort att det bara låg pistons under varenda sån här, så de bara åkte upp och ner, så att den gick av. Det var någon som hade gjort att själva pistonen satt här, så att den blockade vattnet och så bara rann vattnet över. Det var någon som hade gjort att båda att de här åkte upp och att det rann vatten för att få tillbaka dem eller någonting, jag vet inte. Men sen tänkte jag, okej, liksom en sån här... Sen kom jag på att de kan inte ändra typ. De här. Jag skulle kunna göra dem automatiska. Och där var det någon som gav en bra idé faktiskt. Att en sån här, de går ut och planterar borta från vatten. Så lägger jag ett block där och slår på en. Och så kommer alla försvinna. Så det enda jag behöver göra är att lägga pistan här bredvid. Som faktiskt täpper förbi de rutorna. Så att det blir som att... Ja... Jag slår bort en så slår han bort allihop direkt. Däremot jag skulle inte vilja ha att den... Kan det ligga ett block så det kan det göra på dem. Det är kaktusar det inte är. Det är kaktusar det är så. Kaktusar är egentligen de lättaste att göra hela automatiska. De här går inte riktigt. Om man inte kan sätta en piston där. Nu sätter jag ett block där. Går upp i vattnet och sätter den där. Jag sätter en sån... Nej, inte neråt. Så då. Nej, det där är inte ner. Det är mina... Släng bort sån här. Nej, de facklan behöver jag sen. De här jag inte behöver. Okej. Piston. Lägg den där. Och sätter en fackla där. På ska man. Ta bort de här. Jag har för mycket saker på mig. Så kan man göra. Då blir den helt automatisk precis. Och så går den tillbaka sen. Den bara puttar av bort överdelen. Så den här går också att göra helt automatiskt då. Så växer den upp där igen. Hoppas jag. Jag är inte säker på att den kan. Jag kan lägga på sån här själv. I alla fall skulle jag vilja att de landar i någonting
som gjorde att jag kunde hämta alla på ett ställe. Och det skulle ta lång tid att fixa. Om inte jag kan köra med piston som bara puttar allting rätt. Förresten. Jag ska skaffa... Jag vet hur många som har klagat på mig för detta, men... En ska jag skaffa, för jag vill inte att monster ska komma in åt andra. Så lägger jag en sån där. Så öppnar den drömmen. Och när jag går in här så slipper jag stänga den helt enkelt. Och gå och lägga mig med ett svärd. Så. Workbenchen. Det var många som sa att den gick att röra med piston, så jag testade själv och det fungerar. Det var någon som sa att det inte fungerar en annan gång när jag hade den idén. Så det var därför jag alltid tagit den instinkten att nej, det fungerar inte. Fast det som vi vet innehåller ju workbenchen inte några datavärden, utan den, allting som inte innehåller datavärde är det som inte innehåller data helt enkelt. Så en kista innehåller data, den här innehåller data. Och därför går de i flytta helt enkelt. Så den här går egentligen att bygga här och det ska jag göra. Jag vill ha den där andra saken lite gömd där, så det är... Först ska jag lämna lite saker. Jag vill inte ha så mycket på mig. Ibland gillar jag mycket på mig. Inte nu dock. Vi har för mycket trä på oss. En enda sån... Gravel. Gravel kan vi behöva sen dock. De lär vi inte behöva. Och vi har ingen shear eller? Ser inte ut så. Nope. Får slå sönder den här männen. Här vill vi ha en sån. Frågan, nu kanske jag ska tänka ut vad jag ska ha knappen dock. Kan man sätta en knapp? Det har vi bara testa nu. Jag har ingen knapp nu, men... Jag har ingen work... Ja, jag behöver inte ha en workbench för att göra en knapp. Jag har en knapp, sätter den där. Det fungerar inte. Men om jag sätter den där och har en enda redstone längst under. Anledningen att jag ens testar detta är bara för att jag vet att pistons fungerar på ett väldigt, väldigt annorlunda sätt än vad själva vanliga saker gör, vilket är väldigt... Jag måste plugga mig in i pistons, jag tänker. Jag sätter den där och sätter tillbaka våran fina sån här. Det var inte en sån den här. Och sätter tillbaka den och sen sätter en knapp som jag inte har. Så jag har tappat ner där antagligen. Sätter den där på nu. Då fungerar det okej. Okay. Fast vi vill ha den här tvärtom. Vi vill ju inte att den ska åka ner när den ska åka upp. Det var jobbigt. Jaha, de försvinner. Okej. Okay. Man kan ta dem på sig. Vi ska se. Om man står här... Då kan man ändå inte ens nudda den. Man måste stå här för att kunna alltså nå till den. Det blocket skulle vi kunna ändra till en svart wool så det ser någorlunda snyggt ut. Så man måste stå här. Det vill säga att jag skulle kunna ha den saken här. Och då skulle jag väl kunna... jag vill göra en invertering här. På ett väldigt smidigt sätt. Frågan igår. Ska vi se, jag behöver fortfarande facklan eller redstone torch. Har vi överhuvudtaget en. Och den behöver ändå. Så. Den är där. Där. Och om jag har en knapp ovanför här. Jag borde göra en träknapp så jag faktiskt kan ta tillbaka den. För jag tror man kan ta tillbaka träknappar. Fingrar inte. Okej. Okay. Ja, det gick. Varför går inte sten till knappen då? Ja, man kanske måste ha pickaxe eller någonting. Jag vet inte.
Här då, kan man nå den härifrån? Det kan man. Så här borta skulle jag kunna ha knappen. Och då blir det ju en sån där sätt då. Det borde gå in enligt mina tankar. Yes indeed. Så där kan man ha den. Då sätter vi den där. Wool. Där. Och där. Och grey wool. Där. Sen vill vi ha en stenknapp. Eller vill vi det? Det borde vara på en sån. Ska vi snygga en samma. Nej. Det får duga så. Jag ska sätta en workbench där. Yay. Så när man vill fylla våran så är det bara. Oh yeah. Kanske till och med vill fylla våran. Nope. Så då. Blir det snyggt eller vad? Wow. Vad var den? Okej. Okay. Jag har för mycket knappar överallt. Kommer ha knappar om allting sen. Så den här är knapp där, där och där. Det är för mycket knappar. Hej hund. Den här tvn skulle vi kunna fixa nu i princip. För jag tror jag har tillräckligt mycket OI för det här. Nu vet jag att detta kommer att vara ett dubbelavsnitt. Så jag kommer inte kunna fråga riktigt saker i detta avsnittet. Utan jag kommer få fråga det i sista avsnittet istället. När det är slut. Men ni kan gärna få säga i detta avsnitt om ni vill att detta, när jag bygger den här automatiska reedsfarmen eller wheatfarmen eller kaktusfarmen, för jag hade tänkt att bygga alla de här automatiska på något sätt. Så vill ni se det i My Life i Minecraft, eller ska jag spola förbi det just i den här serien och lägga till när jag faktiskt gör det på min andra kanal, Stamsat Extra, så ni som vill se det helt enkelt kan få se det. Och även fast om man inte vill se det då, så kollar man bara vidare helt enkelt. Nu fick jag en pil, så nu kan jag lägga in här. Så det undrar jag. Jag tänker inte bygga de här idag. För att jag ska kolla ut det först. Jag vill ändå kunna det när jag väl... jag kan ju gissa ut det, men det tar så lång tid. Så jag tänker kunna det innan jag tänker göra det helt enkelt. Nu har jag ganska mycket såna. Som jag kan göra till papper. Ser en massa papper. Massa papper. Och inga mer papper. Och så ska jag papperna till böcker. Massor av böcker. Ah, det blev jämnt. Och sen ska vi ha böckerna till bokhyllor. Man slösar så mycket material på den här, va? Det räcker. Två är det jag vill ha, så det är lugnt. Ska vi gå upp här. Det här ska vi ha som databord helt enkelt. Eller tv-bord. Sen här på ska vi ha tvn. Och jag vet inte vilken tv det ska vara. Jag vill inte ha sån här. Platt tv skulle ju varit det snyggaste. Frågan är om man ska sätta det rakt på fönstret. Har jag en tavla? Nope, jag har ingen tavla. Jag måste ha en tavla. Vi ser en sån i mitten och för lite pinnar runt. Det är 7, jag behöver 8, va? Ja, jag behöver 8. Jag behöver lite mer trä. Så. Och där har vi tavla. Som sagt igen, det här är bara 90 GQ Stretchpack som använder de här tavlorna. Så vill ni ha de här tavlorna så bara skaffa 90 GQ Stretchpack som finns på www.90gq.se. Jag vet, jag har sett och hört att det inte fungerar för vissa, men... det blir inte fint när jag sitter där, det går inte. Nej, jag kan inte sitta där, jag måste sitta någon annanstans. Det kanske kan vara trappor. Nej... Stentrappor. Det får vara wool.
Jag vet ju många som brukar använda det och det blir, oj, det blir en väldigt, väldigt tjock TV. Men det är mest TV-likt. Det ser mycket bättre ut än vad andra gjorde i alla fall. Nu ska vi ha två så här tändkablar här uppe. Ni ser, jag tänder. Det ser helt vrickad ut, men ja. De tänker inte, jag gillar inte att man behöver inte ens vara nära tavlan för att slå sönder en tavla. Kan vara. Nej, så man slår så. Där kan vara. Och det är inte nära. Det räknas för nära och man ser inte de här ränderna när man håller på en tavla. Men det där ser bra ut. Och det börjar bli natt igen. Det känns som det blir natt hela tiden. Okej, men här har vi vårt lilla rum här. Våra sådana. Här ute får vi ha någon en klassisk solstol som alla har nu för tiden. Kan ha dubbla. Jag brukar ha lite material för det nu. Ja, det är många som brukar ha skyltar brev också, men jag gillar inte när det är skyltar brev faktiskt. För det känns mer som en vad ska man säga, förtölj än en solstol. Eller en, ja, så här får man sitta och kolla på solnedgången. Nu ska jag gå och lägga mig igen, det känns jag går och lägga mig här tid. Okej, så. Vad ska vi göra den här fina dagen som idag, som idag, som idag? Vi ska bygga en... Jag har fortfarande inte gjort en väg till det stället, va? Nej, jag märkte att det var någon som skrev i kommentaren att... va? Du tänkte göra en väg till det, men du gjorde det inte. Lol. Och massor. Och varför är den borta? Vart? När har den försvunnit? När? Okej. Okay. Jag sa i förra gången att jag skulle göra en väg hit, men gjorde det aldrig, så... Jag tänker göra det nu. Vi har spåren här. Frågan är hur mycket ska gå? Hej gris. Jag vill inte att den ska gå på så här snett så den får gå dit innan den går upp. Sen kommer den gå hit. Och ända in. In i den här bara. Jag har inte tillräckligt mycket... grus för att kunna dra den där. Jag vet inte ens om jag har tillräckligt mycket grus för det här. Det får vi se. Där behöver jag inte lägga någon eftersom det kommer bli en uppförsbacke. Och så varannan där, ja. Jag ser. Där behöver jag inte lägga någon heller. Och ja. Det räcker i princip för exakt de hålen också, så får jag göra dem. Och vi har en sån här. Nej, vi ska inte ha sån här. Vi ska ha sån andra, de här. Yay. Där. Så. Jag har en liten väg till gruvan. Här har ett fönster också. Och här har vi lite saker också. Vi har en guld, kan vi ta med till hemmet. En sten gunpowder. Den kan vi ta bara för att vi har. Och lite sånt. Och här är våran stupgruva. Det är lite heligt ställe, så här vatten runt som man bara... Oh. Ja. Kol. Kan du få nog med kol? Eller hur, Gris? Jag har mat också. Ganska lugnt område. Jag tycker Minecraft har blivit väldigt, väldigt lugnande på senaste spelet, senaste tiden. För att de har tagit bort så mycket ondhet, om man säger. När de la till sängen, då tog de bort en väldigt, väldigt stor del av själva spelandet. De tog bort hela natten i princip.
Man kan gå igenom natten, och på servrar är det ofta säkert att man går, faktiskt går igenom natten, för att det är alltid folk som aldrig vill gå och lägga sig. Men liksom, i single player, då, man kan ju sitta och bygga hur mycket man vill utan någon fara alls. Det är bara att gå och lägga sig tidigt. Så det, jag vet inte om jag ska säga att det är tråkigt eller inte, för man kan ju bara skippa natt om man nu vill att det ska bli natt. Men jag tycker ändå det ska vara någon fara någonstans. Det är fara att gå ner i gruvan självklart. Men här ska jag bygga ett ställe. För att jag ska bygga mer hus i den här lilla byn. Det ska ju vara en by till slut. Så vi går hit. Okej, så. Nu börjar första avsnittet snart bli slut här. Men det kommer vara dubbla som sagt. Så jag kommer bara fortsätta här. Jag gillar inte när det är sand här. Det är inte fint på något sätt. Så jag tänker ta bort all den här sanden. Och göra massa glas här så jag sen kan bygga hus idag. Det var precis så det låg. Så nu när det här avsnittet slutar. Och som jag sa, det kommer komma upp ett till. Och om ni tänker att ni kom precis in på detta och det inte finns det andra, då håller jag antagligen på att ladda upp det. Eller så kommer det dagen efter. Kan hända väldigt svåra situationer. Om det händer väldigt svåra situationer, då kan det komma 2 dagar efter. Men en dag efter lär det komma. Så med dubbelavsnitt menar jag att det inte är en hel vecka emellan. Och det nästa kommer då komma nästa vecka igen. Utan det är bara att det är i princip en dag emellan. Då blir det dubbelavsnitt. Och eftersom detta håller på att sluta här nu, så jag kommer avsluta det här lilla avsnittet här. Så ni kommer få antagligen ett avsnitt imorgon till. Så tänker jag säga att det är väldigt många Let's Player på senaste tiden som har gjort tävlingar. Och då menar jag inte lite, utan typ väldigt många. Det känns som tävlingar är liksom det som är inne nu, så jag funderade på att göra en tävling, men som sagt, jag vill inte härma folk. Jag gillar inte att ta någons idéer i princip, om det inte är riktigt bra det. Men och jag tycker att en tävling är en riktigt bra idé. Och jag vet att ni har kämpat och sagt till mig att vi ska ha en tävling. Marcus, varför har vi ingen tävling och såna här saker. Men det är det att när jag har en tävling, då vill jag att det ska, allting ska vara perfekt med den tävlingen. Alla de andra är liksom, okej, vi bara slänger ut en tävling bara för att ha någonting att göra. Men jag vill liksom att tävlingen ska vara uttänkt innan från början. Vilket gör att jag har dratt in det lite grann. Men om ni skulle vilja ha en tävling, kanske efter varenda My Life i Minecraft. Ny tävling varje vecka. Där snubbar jag precis en helt likadan idé som i princip alla har. Ja, speciellt valpskott snubbar jag det därifrån. Så jag skulle inte vilja ha exakt det, men jag skulle vilja ha en tävling. Jag vill inte ha den likadan som alla andras, för då blir det liksom, då blir det här sak. Jag vill inte härma folk. Så jag skulle vilja ha en unik tävling. Jag vet inte vad det kommer vara dock. Jag kommer självklart inte sno en kategori som typ bygg en park eller det Malin hade. Bygg ett rymdskepp som Valpskott hade. Är det bara de som har öppnat tävlingen nu? Det verkar så. Det är de enda som jag kommer på just nu. I alla fall, de har haft det och det har blivit väldigt populärt, så jag skulle också vilja ha det, men jag vet inte riktigt hur. Så jag vill ha en original idé. Och ni kan gärna få hjälpa till med det. Det känns ändå dåligt för mig att sno idéer från er. Men jag tror det är lite roligare för er att faktiskt komma med det. Så att till kommentarerna här nere, så säg gärna vad det ska vara för sorts tävling. Ska ni bygga någonting? Ska ni filma någonting?
Ska ni göra en låt av Minecraft-ljud? Någonting liknande. Att bygga någonting är väldigt... liksom, det är ju det alla har tagit i princip. Det är därför jag vill undvika det lite grann. Kan vara kul det också, men... så om ni tycker det vanliga är kul, att ni faktiskt vill att jag ska köra som de andra, då skriv det också. Jag kommer räkna ihop antalet röster på olika saker antagligen, så... ja, vi får se då. Om ni har helt absurda idéer, då kanske det händer att jag inte tar med det. Men i generellt sett kommer jag räkna med alla. Så skriv i kommentarerna och vi ses i nästa video som antagligen kommer ut imorgon. Om inte omständigheterna är väldigt stora. Så hej då!